Ja, det är bra tv-underhållning här. Klockan är 1. Jag ska cykla 2 mil in till City Center, alltså du. Jag har satt på mörkerlampan. Cyklar helst inte i mörker. Det går att undvika. Men det går inte att undvika. Nu bara trampa på. Somnar jag till här i mina baren där. Soffan där. Sov ganska gott. Första gången att sova i en bar utan att bli utslängd. Jaja, upp på sadeln. Ja, Umeå centrum.